Hej och välkommen till kursen Mental och psykisk utveckling. Idag vi kommer att prata om utvecklingspsykologi. Och kanske en fråga du ställer innan nu vi börjar är, vad är utveckling? Det finns en tysk psykolog som heter Baltes som ställer den här frågan, vad är utveckling? Och han har kommit på 7 olika saker när vi pratar om utveckling. Han säger så här att utveckling är livslång. Utvecklingen kan gå åt flera olika håll. Utvecklingen innebär både vinster och förluster. Utveckling är plastiskt. Utveckling ingår i ett historiskt och kulturellt sammanhang. Utveckling påverkas av många olika faktorer. Och utveckling är flerdisciplinär. Ni kan titta närmare på de här olika punkterna på sidan 20 och 21. Av boken Utvecklingspsykologi. Men innan vi går vidare, jag vill bara göra en skillnad mellan vad vi kallar vetenskapliga teorier kontra vardagsteorier. Och här är ett tydligt exempel. När vi pratar om det vetenskapliga, vi kan konstatera så här att de flesta studier visar att rökning har en negativ effekt på din hälsa. Det är vetenskapligt bevisat. Det finns väldigt stark evidensbaserad kunskap om området. Men om vi pratar om en vardagsteori, vi kan ta upp ett exempel. Min mormor var en stor rökare och levde till hon fyllde 97 år gammal. Så det innebär att jag kan använda det här som ett exempel av hur bra det är att röka. Men problemet är det är inte förankrat i vetenskap. Det är bara förankrat i min upplevelse. Så under den här kursen vi kommer att försöka förankra oss i vetenskaplig bevis, det evidensbaserade kunskap. Om vi tänker på utveckling, vi kan säga att utveckling, det finns 3 olika aspekter vi kommer att fokusera på gång under hela kursen. Den fysiska utvecklingen, den kognitiva utvecklingen och den socioemotionella utvecklingen. De 6 olika perspektiv vi kommer att lägga krut på är inlärningsperspektivet, det psykodynamiska perspektivet, det kognitiva perspektivet, det interaktionistiska perspektivet, det utvecklingsekologiska perspektivet och det socialkonstruktivistiska perspektivet. Inlärningsperspektivet. Det utgår från att människans beteende är en följd av miljöns inverkan. Genom att göra kopplingar mellan stimulus och respons kan man förklara varför en människa uppför sig som hon gör. Inlärningspsykologer studerar hur människor lär sig saker och ting, vilka förstärkningar, belöningar eller bestraffningar som finns i de aktuella situationerna. De socialt inriktade inlärningspsykologerna fokuserar på hur vuxna fungerar som modeller och hur barn imiterar andra personer i både ord och handling. Och de stora gestalter här är Pavlov, Watson, Skinner och när vi tänker på det socialinriktade inlärningspsykologer, Albert Bandura. Om vi tittar närmare på det psykodynamiska perspektivet. Det förklarar en individ i termer av krafter som verkar inom den enskilda individen. Tidiga erfarenheter under barndomen anses påverka beteende och upplevelser senare i livet. Tonvikten läggs på den inre kraftspelet i personligheten och man menar att det ofta är omedvetna faktorer som utgör drivkraften bakom beteende, känslor och försvarsmekanismer. Relationerna mellan vuxna och barn och speciellt i dåtiden var konflikter uppstår i det förflutna är det de som påverkar händelser i nuet. De stora gestalter här är Freud, Erikson, Margaret Mahler och John Bowlby. Om vi går vidare till det kognitiva perspektivet. Det handlar om hur vi tar emot lagra och bearbeta information.
Tonvikten ligger på hur tankar formas och utvecklas och hur det påverkar vårt beteende. Man betraktar människor som intentionella. Att man har avsikter med sitt beteende. Att man i grunden är en aktiv varelse. Man är intresserad av vad som händer i hjärnan vid olika aktiviteter. Till exempel att minnas, att känna igen eller försöka kontrollera sin ilska. Han som var banbrytande och var grundare till det kognitiva perspektivet är Jean Piaget. Om vi går vidare till det interaktionistiska perspektivet. Det sätter kommunikation och relationer mellan människor i fokus. Man menar att det viktigaste för människor är att aktivt tolka budskap, relationer och situationer och att det kräver ett samspel där man strävar efter att göra budskapen meningsfulla. Viktiga frågor är hur människor påverkas av andras uppfattning om dem själva, hur människor kommunicerar med varandra och hur deras jagbild och självkänsla påverkas. Och en grundgestalt här är amerikanen George Herbert Mead. Om vi tittar närmare på det utvecklingsekologiska perspektivet, vi kan se att samspelet mellan individen och sin social miljö är det viktigaste. För barn är det inte bara om närmiljö, det vill säga föräldrar, syskon och barnomsorg, men också om skolan och miljön omkring. Det kan handla om kopplingen mellan familj och skolan, föräldrarnas arbete, kultur och ekonomi. En bra illustration är kinesiska askar som ryms i varandra. Och en av de grundläggande gestalter här är den rysk-amerikanske psykologen Yuri Bronfenbrenner. Om vi tittar närmare på det social-konstruktivistiska perspektivet. Det ligger fokus på samhälleliga faktorer som har betydelse för individens utveckling. Identitetsutvecklingen uppfattas som skapade av en social eller kulturell omgivning. Identitet är en ständig process som en historisk och kulturell skapelse. Nya erfarenheter konstruerar och omkonstruerar självbilden och identiteten. Och de två grundare av den här synsätt är Peter Berger och Thomas Lippmann. Så frågan är, vad har vi lärt oss? Men vi måste ha en helhetssyn när vi ser på individen. Och med en helhetssyn, vi menar att en individ är påverkad av en inlärningsperspektiv, en psykodynamisk perspektiv, ett kognitivt perspektiv, en interaktionistisk perspektiv, en utvecklingsekologisk perspektiv och en social-konstruktivistisk perspektiv. Det är inte bara ett perspektiv, men det är flera vi måste ge hänsyn till. Så vi ser hur komplext det är när vi pratar om människors beteende. Men vad tycker ni? Jag vill att du tar en liten stund nu bara för att fundera vilken perspektiv att du tror är mest sant. Och kan du jämföra skillnader mellan de olika perspektiven? Tack för idag!